att använda storyline som metod i det här hållbarhetsarbetet kan ju vara en fördel när man liksom känner att karaktären är inte jag. Och att man kan överföra kanske de bra sakerna som man önskar att man själv kanske gjorde. Kan man säga att det gör min karaktär. Och sen tänker jag att det blir levande på något sätt för dem på ett annat sätt än om man jobbar med det som ett rent ämne. Att här blir det liksom mer... Det är ju väldigt många elever som lever sig in väldigt mycket i sina egna karaktärer och faktiskt i andras karaktärer också. Det finns ju många fördelar med att jobba så här. Jag tycker att många elever kommer fram på ett helt annat sätt i de olika momenten. Absolut. En del tar för sig mycket mer än vanligt. Och de har ju tränat väldigt mycket på att samarbeta och lyssna på varandra och reflektera över sin egen roll som gruppmedlem. Har de fått göra mycket. Funderat över varför fungerade våran grupp eller varför fungerade den inte. Och mycket demokrati. Lyssna på varandra och argumentera. Alltså till stor del så tror jag att de tycker det roliga är ju bygga. Många älskar ju själva byggandet, det kreativa i storyline. Så det är väl det som de associerar storyline mest med egentligen, tror jag. Och när man har fångat dem i det kreativa som många tycker om, då går det lätt att styra in dem på andra saker. Absolut. Producera texter eller redovisningar eller så. Ja, men det tycker jag att man har upplevt. Jag har ju en elev som ändrade sitt tänk helt och hållet. Från att vara väldigt noga med att köpa nytt till att inte vilja köpa nytt. Och bara vilja köpa begagnat och sådana saker. Så att absolut. Och de tänker ju mycket på, de pratar mycket om att men det här gör jag ju hemma. Vi sorterar hemma och... Många berättar stolt över att de har ärvt saker av någon annan så att de inte behövt köpa nytt och att de har också skänkt deras gamla saker. Någon skulle gå hem och rensa rummet på leksaker och ge till någon yngre granne. Så de känner sig lite stolta när de kommer på att de faktiskt redan bidrar lite. De har absolut utvecklat mer kunskap vad gäller rent det här med energi och vad det är för någonting. Och också att öva på olika förmågor. Framförallt att reflektera över sitt eget både jobb, det de har gjort och sitt eget liksom, miljömedvetenhet. Och just det här att prata inför klasskompisarna. Gjorde många väldigt, väldigt bra. Ja, absolut. Dels driva det framåt men också stå tillbaka och låta deras idéer och tankar få plats. Och inte tänka, nej det där går inte, utan snarare... men det är snarare tänka liksom, men hur tänker du nu? Hur menar du här? Alltså verkligen försöka få, jag vill veta mer, kan du berätta? Att man verkligen spinner vidare på deras idéer. Ibland kan det vara svårt, att man vill gärna, liksom, nej, vi måste vidare. Men man måste som lärare försöka i storyline och verkligen lyssna in dem. Och låta dem få plats att berätta. Ja. Och kanske återuppta saker som man kanske pratade om för några lektioner sen och sen ta upp det igen. För då kanske fler har tänkt till om den saken. Och även lyssna in om vi har tänkt att det här ska ta en lektion.
Men så märker man att nej, men det här tar inte en lektion, det tar fler lektioner. Att man behöver känna efter. Nu får vi ta det ännu mer. Och skjuta på det lite längre ändå. En fördel när man jobbar med Storyline är ju om man känner eleverna väl. För då vet man vilka elever man kan pressa lite, få dem att ta ännu mer utvecklingssteg framåt själva. Och man vet också vilka man behöver stötta upp, få stöttning av mig eller få stöttning av klasskompisar. Så hur man sätter ihop elever i olika konstellationer är ju ganska viktigt för att alla ska utvecklas så långt som möjligt. Jag tror, själva grupparbetet har ju ganska stor betydelse på hur de ska jobba vidare och vad de behöver för stöttning också. Och sen att alla inte får samma uppgifter hela tiden. Utan och sen också att det är ett varierat arbetssätt. Att man gör inte samma saker hela tiden utan att det är väldigt varierat. Gör ju att fler får möjlighet att kunna lyckas. Och att vi också erbjuder olika sätt att arbeta eller olika sätt att redovisa. Ja. Du får berätta för hela klassen men du får också filma själv och visa den istället. Eller berätta i en liten grupp. Ja. Så att jag tror att många känner att de får vara med och bestämma lite hur deras jobb ska genomföras. Jag tycker det är lättare att vara flexibel och anpassningsbar i Storyline på något sätt. Varför vet jag nog inte, men jag tycker att det är lättare i Storyline att vara flexibel än vad det är när jag har något annat ämne. Eleverna också vet eller känner när vi jobbar med Storyline att det inte finns något facit riktigt. Utan att de är med och driver arbetet framåt. De känner nog att vi inte förväntar oss ett visst resultat för de är med och bygger och skapar under tiden. Men det är väl det också, precis det att vi vet ju inte heller vad eleverna ska svara. Och vi vet ju inte liksom riktigt hur vi ska gå vidare varje gång. Så vi måste ju vara flexibla där för att kunna gå vidare med det de berättar för oss. Och jag tror att när de märker att vi liksom hakar på deras idéer i stunden så kanske de mer känner att vi kan och vi vågar och vi får komma med egna idéer om hur det här jobbet ska drivas framåt. Det som ger mycket det är ju också att man vet aldrig från gång till gång vad vi kommer att göra. Vi har ju en planering men den kan ju ändras under tiden så att man blir aldrig liksom trött på det på något sätt för att det är nytt hela tiden. Det som har överraskat är väl det stora engagemanget från eleverna på något sätt. Att de har verkligen engagerat sig så mycket och all den kunskapen som de ändå hade innan vi startade igång har också överraskat mig. Och all fantasi som finns. Att starten blev så bra. Att det krävs inte så mycket för att få igång dem verkligen. Att den korta lilla stunden fick upp engagemanget så fort, det var lite överraskande. Ja, absolut.